God morgon! God morgon! Okej, så idag sitter vi här med Torn som ni ser och det är alltså en Jenga-challenge vi ska göra för att jag har ju inte spelat Jenga innan. Nej, vi hittade det här på Vinden om ni har sett vår senaste vlogg och jag har spelat innan. Jag spelar allt, så jag är gamer, men det ska bli jättekul att göra det här med dig. Reglerna är så här, egentligen så, man ska helt enkelt inte få tornet att falla. Okej. Och du får bara använda en hand. Så andra handen får vara bakom ryggen och... Okej, så jag får inte göra den liksom? Nej, och sen så frågar du mig, men då är det bara att börja från toppen. Nej, man får inte ta översta lagret. För att spicea till det hela, för att göra någonting annorlunda utav det här, så har vi bestämt att göra en... Typ pinsamma frågor eller Q&A eller lite frågor i... Ja, så för varje bit som man lyckas ta så får man även svara på en fråga som kommer dras ur den här lilla skålen som vi har här. Ja, det här kommer bli läskigt. Det är typ det man är mest rädd för. Men man måste vara ärlig. Det är också en regel. Man måste vara helt ärlig. Nej, vi kan köra sten, sax, påse. Okej. 1, 2, 3. Yes! Tänk för jag tappade det första. Oh shit, jag är så här skak. Nej! Alltså det märks att han är ny på det här. Oh my god! Alltså, jag var helt säker på att... Ja, men börjar det med dem då är det okej. Vad är avtändande hos en partner eller en dejt? Oj. Men okej, alltså typ folk som inte kan prata kan jag tycka är lite avtändande. Alltså, Som är döva. nej, men typ så här att det är så här, jag är väldigt så här verbal och kan prata mycket, men folk som inte så här, kan föra en konversation. Ja, men jag frågar typ ut dem till slut och det blir så här, det har hänt mig och det är jävligt weird bara alltså. Var ska man börja på Tornet, du som är expert? Men jag tycker väl inte säga till dig Ja, hur man okej, gör det här. okej. Hallå. Okej, jag kollar Ja, vad det är. om någonting är tävligt riktigt. Oj, och just man kan ta i mitten också. Du får bara använda en hand, du får inte använda på den. Ja, men det är så jävla svårt var det ju inte. Nej, du vill säga, du gjorde det jäkligt svårt för dig själv. Alltså. Vad gillar jag mest med Konrad? Vi har samma framtidsvision. Vi båda älskar YouTube. Man kan älska varandra, man kan ha samma personlighet. Men vill man inte samma saker så blir det väldigt svårt. Alltså jag är typ fett nervig alltså. Jag känner mig så sjukt skakig på handen där. Kommer du att vilja gifta dig i framtiden? Jag har alltid tänkt så här, fan vad är det för grej med att gifta sig? För mina föräldrar har skilt sig och det är många så här runt om mig som har skilt sig. Men jag har mer och mer börjat förstå det. Det finns en chans, absolut. Så ska jag säga. Ja, vad svårt! Vad är den sexigaste kroppsdelen på Konrad? Det finns så mycket allihopa. Jag älskar att du är lång. Jag gillar att känna mig liten och... Jag säger hans hals. Det är de lättaste bitarna. Oj, vad jag är mest rädd för. Alltså kryp, jag trodde jag hade kommit över det, men sen så märkte vi i USA att det har jag fan inte. Gud vad svårt. Beskriv Konrad med 3 ord. Rolig, social, linslus. Okej. Alltså jag är fett skakig på handen alltså. Jag kommer välta det här tornet. Ja. Okej. Vad är min favorit social media? Instagram. Jag har massa konstiga smeknamn. Konne har blivit kallad. Konris. Konkiladen. Korre. Gud, det här vet jag inte om det var smartast. Vad är den största rädslan jag har om vårt förhållande? Min största rädsla är att du skulle visa sig vara någon helt annan än jag trodde. Typ att du skulle ha älskarinnor eller sånt där. Eller kanske typ så här, ha en familj bakom ryggen. Alltså, jag har ju varit med om sådana saker när jag jobbade som inredare. Fått inreda lägenheter åt mäns älskarinnor och sånt där. Okej. Hur ser ditt liv ut om 10 år? Så här, vi har ett hus utomlands typ, eller vi kanske bor utomlands typ. Jag vill ha en strandvilla på ett varmt ställe, typ Bali eller whatever. Alltså, eller Thailand, så vi kan spendera tid när det är vinter här i Sverige. Har du mig om 10 år? Det har jag. Du har det? Så att det kan ni höra här nu. Så om 10 år kan ni skriva att ni såg på den här videon och att vi fortfarande är tillsammans. Men du ska ju inte pilla på mittenbitarna heller då, ifall du håller på att se... Du gjorde ju just det. Vad i ert förhållande tycker du att du är den som bestämmer om? Och det är en jättelätt fråga. Inredning. För er som inte vet det så streamar jag. Och du har ju börjat vara med i de streamsen. Jag sitter med en del. Ja. Vad skulle jag välja? Kärlek eller pengar?
Okej, eller om jag fått den här frågan för ett halvår sedan så hade jag nog svarat pengar. Men nu väljer jag kärlek. Pengar är inte värt någonting så länge man inte har Någon att dela med. att dela dem med. Liksom. Fan, det börjar bli... Tyst. Jag säger inte det här kanske inte funkar. Men... Åh gud vad du skakar på slutet! Herregud! Herregud! Okej, sitt still. Nu kan inte du hoppa upp och ner sådär mycket för det här kommer välta. Jag får ta en fråga också. Vad är den värsta kyssen jag har fått? Men det värsta jag har varit med om, det är nog någon annan. Men det är liksom när en kille försöker köra ner tungan så jävla långt i halsen och kan och bara göra runt liksom såhär. Okej. Och man bara, man vet inte vad man ska ta vägen. Hela ens mun är full av sån här äcklig jävla tunga som inte har, alltså det är så här. Det är ungefär som att det är en alien som försöker kväva en. Man bara, gud vad händer? Men så här, fick du känslan så här, jag borde bita nu? Alltså så här, var det någonting du sa? Nej, det är nog snarare jag borde spy nu. Alltså det är så här som att de försöker köra ner tungan så långt ut. Alltså en kyss behöver inte vara överallt. Alltså ett tips till er där ute, det Ja. behövs inte så sjukt mycket tunga när Nej, man det är mer den här lilla finessen. Less is more, Ja. ska jag säga. Herregud. Jag måste stå lite utanför bilden nu. Lilla. Alltså den här sitter så hårt. Får man putta tillbaka den om det inte går? Eller? Nej, nu har du börjat ta den där. Nu får du ta den och putta tillbaka. Jag är bäst alltså, satan! Ramla, skräptorn. Nej. Okej, vad är det äckligaste jag har haft i min mun? Sjömat. Vad fan heter det? Sjögräs. Alltså så här. Sjömat. Men vad fan heter Vad det? heter det på svenska? Ja. Det Ni fattar heter- vad jag menar. Alltså havsmat. Ja, jag vet inte, jag hittar inte ordet nu, men ni fattar. Fisk och sånt. Räkor, Ja. sådana grejer. Alltså vad konstigt. Jag fick en smoothie nyligen som var så skabbig. Det var typ tårta. Det var Riktigt. hjärna, det var mage, Ja. det var njurar, lever. Alltså det var så... Så var det marsipan, du vet så mycket weird. Jag ska inte ens spela... Usch. Jag skulle aldrig... Jag vet inte varför jag smakade det, men jag bara, så illa kan det inte. Det där är inte att leka med alltså. Wow, alltså det här tornet just nu. Vad är min favoritmat? Jättesvår fråga. Men jag skulle nog svara japansk barbecue. Jag vill vinna det här så jäkla jättemycket. Åh nej. Olidligt spännande. Det är Gunne Svan för mig. Olidligt spännande. Åh nej, hon Klarar jag av en... Okej, nu skakar jag. Klarar jag av en till så... Åh nej, hon hittade den. Vilken jävla flyt hon har. Flyt, det här är skicklighet. Det här är ingen flyt. Vad är Emmas jobbigaste ovanor? Stökig. Vi kör lätt bara. Så. Ja, jag är ganska stökig av mig. Vad skulle du vilja ändra i ditt liv om du kunde? Så skulle det vara att jag skulle vilja, som vi pratade om häromdagen, jag önskar att jag gick tillbaks, eller som träffade min mamma mer innan hon dog i cancer när jag var 17. Mm. För att Det är kul. jag hade väldigt svårt att gå till det sjukhuset. Och ja, vilket jag ångrar efterhand. Hur går det? Du vet jag. Åh, jag skulle inte ha släppt! Varför släppte jag? Åh! Yes. Vad arg jag blir! Fan alltså! Jag skulle inte ha Det är släppt! bra, det är bra, jag gillar det. Yes! Okej, han ska svara vad jag skulle svara. Ja. Vill du ha barn och i så fall hur många barn? 1 till 2 barn max. Alltså jag tror typ 1 barn. Eller 2. Inte mer. Jag är livrädd för att vara gravid, men jag vill ha barn någon dag. Och i så fall så skulle jag nog vilja ha 2 barn, för att jag skulle vilja ha ett eget barn, eller om man nu får säga så. Eller ett barn som från mig och ett barn som är adopterat. Det är typ något av det absolut bästa man kan göra. Man kan ge pengar till charities, man kan göra det ena och det andra. Liksom. Man kan ge ett barn ett hem. Liksom. Man kan ge ett barn ett liv och ett hem som de aldrig skulle få innan. Okej, du ska svara på om jag har testat en drog eller inte. Det har de. Ja, det har jag faktiskt. Det var länge sedan och jag rekommenderar det inte. Jag kommer göra en storytime om det här. Har jag någonsin kysst en tjej? Ja, det har du. Sabina. Ja. Titta fan vad jag kan Ja. grejer alltså. Ja, jag hade råhånglat med min bästa kompis en gång på nyår. Vi var fulla och tokiga och
unga. Tack för att ni kollade allihopa på den här videon. Ja, det här var jättekul. Vill ni att vi ska göra fler videor som det här? Challengers eller spel, för jag älskar ju som sagt spel. Hon är en gamer. Jättekul. Så skriv jättegärna en kommentar. Och skriv en kommentar i vilket fall, för att det finns ingenting som jag älskar mer än kommentarer. Folk brukar alltid säga så här: spamma like-knappen. Vi säger spamma kommentarerna. Vi älskar kommentarer. Så att ja, kommentera hellre än ge en like. Också, men ska ni välja en av dem, kommentera, för att jag blir så jäkla glad. Och jag har ju det på min mobil. Jag är ny på YouTube, så jag har det på min mobil. Och så fort jag får en kommentar så poppar det nästan som att det skulle vara ett sms, och så blir jag så här jätteglad. Ja, hon bara, kolla vilken fin kommentar. Alltså det är skitkul, alltså på riktigt. Så fucking kommentera. Jag är som ett barn för att jag är så ny på YouTube. Vi älskar kommentarer. Ha det så bra allihopa. Och så får ni inte glömma att prenumerera. På nästa skärm kommer det kunna gå och trycka på vårt animerade ansikte som Emma så fint har ritat. Så tryck på den och prenumerera, och så syns vi snart igen allihopa. Ha det så bra. Puss puss, hej då.